Vad tycker du är det bästa med julen? Jag tycker det bästa är att få att hela familjen är samlade. Mamma och pappa och min egen familj och brorsor och deras barn och sådär. Och vad ska det, är det en traditionell julfirande med hela familjen för dig i år, eller vad ska du göra? Ja, det blir det. Det blir som varje år. Ja, vi gör som vi brukar göra. Är det någon tradition så på julen som inte riktigt du kan leva utan? Leva utan? Eller ja. Gud, jag vet inte. Nej, jag har faktiskt inte det. Jag tycker det är ganska skönt när det blir så här nya grejer. Ja, vi skiter i julklappar i år. Nej, jag har faktiskt ingen sån måste julgrej. Är det något speciellt som du önskar dig idag? Är det någon så här speciell present som du hoppas att du kommer få i år? Vi har redan köpt vår julklapp. Vi köpte tillsammans, jag och min kille, ett piano. Vi ska lära oss spela piano. Så det är vår julklapp. Så det är redan klart. Vilken kommer bli den första låten eller sången du lär dig på piano, tror du? Vänta, det är något med The Wall med Pink Floyd. Mm.